ζωή. Κόμμα δεν είναι μόνο το ίδιο. Λίγο να το πω στην κομμάτια του Λούστα. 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 Λίγο να το πω στην Svärd Olsson ut i alternativet direkt där. Rolly kommer att komma upp på fjärde rad. Sista var tror jag. Marcus svarar lite mer igen. Ja, det var igen där Robin. Ja, det var igen. Kom här. Så han känns mig på tvåan utgången till och med. Han lite för att spara maskineriet och grejerna. Så var fallet kan jag säga. Ja, de
här och svärd. Och då gör han det han skår. Då gör han det special också. Han kommer till att göra det här. Robin, som vi sa, problem har stannat mitt emot mig här. Han kommer att ansluta Anton Josefsson i första ledet. Kommer det bli intressant idag där på första ledet. Mackan Svärd hoppar upp som en liten outsider. Tar sig in till finalen via en andra plats här då. Rickard Olsson in på tredje. Vad är tredje? Problem med punka. Höger bak har kalat av sig hela däcket där i stort sett. Här kommer han då dominanten bland juniorerna än så länge. Han vill ha lite varma applåder också. Andreas Persson, han kommer fram emot Robin här nu. Ja, visst är det så, Andreas. Ja, bra, okej. Vi väntar på nästa lopp.